Problemet är att det byggs alldeles för lite bostäder, och för att kunna bygga fler bostäder och utveckla städerna och få till tillväxt så behöver vi också bygga mer infrastruktur. Och just den här kopplingen mellan bostäder och infrastruktur blir väldigt, väldigt tydlig. Infrastrukturen kan i grund och botten påverka bostadsbyggandet och bostadsmarknaden via två kanaler. VSP har på uppdrag av Sveriges byggindustrier tagit fram en rapport kring sambandet mellan infrastruktur och bostadsbyggande. Och man ser två sätt att skapa förutsättningar för ökad nyproduktion. Dels genom att förbättra tillgängligheten i ett område, dels genom att frigöra attraktiv mark genom till exempel överdäckning. Förr i världen fanns det betydligt bättre tankar. Då byggdes infrastrukturen först och sen kom bostäderna. På de senare tiden har det varit lite si och så med det här. Plötsligt så kan det byggas i bostäder och sen finns det ingen tillgänglig infrastruktur, så människor kan inte ta sig från områdena in till, så att säga, arbetstillfällena. Jag tycker också att det är väldigt, väldigt intressant. Vi på Trafikverket har ju, kan man säga, planeringsansvaret för infrastrukturen. Alltså allting kan förbättras, men vad vi ser idag är att vi har en stor del medfinansiering från kommuner och städer och så. Och det är faktiskt ett gott uttryck för att vi tillsammans med intressenterna i vårt samhälle utvecklar kopplingen faktiskt mellan infrastruktur och bostadsbyggande. Men frågan är också större, och det behövs ibland ett större grepp kring detta här. Jag tycker Sveriges byggindustrier har helt rätt i sin analys. Att i dagens planeringsmodeller som då används för infrastruktur så beaktas inte bostäder på ett korrekt sätt, utan det får man göra lite vid sidan om så gott det går. Så det finns stora vinster om man kan få med det på ett bättre sätt. Men det här låter lite märkligt ändå att man inte har gjort det, för det låter ju naturligt att göra detta. Ja, det kan man säga att det är. Men modellerna, de har byggts på restidsvinster, på hur olyckor och sånt förändras, och klimat- och miljöeffekter av när man reser, det är resemönster som uppstår av vägen. Men man har inte beaktat sidoeffekter och markvärdestegningar och sånt i de modellerna, utan det har man gjort skälighetsbedömningar vid sidan om från Trafikverket och politiskt håll när man bestämt till slut hur man ska göra. Förhållandet är ju väldigt tätt mellan ny infrastruktur och nya bostäder. Ska vi kunna bygga nya bostadsområden, då måste vi försörja dem med trafik. Och vi vet också att människor som flyttar in till områden förväntar sig att kunna transportera sig till arbetsplatser och till service. Så att det är klart att vi måste samplanera dem. Och tyvärr så är det inte särskilt bra samplanering idag. Varför inte det? Ja, det är för många händer som är inblandade, och det finns inte någon som riktigt tar tag i hela planeringen. Jag tror att det behövs tätare samverkan mellan staten och regionerna och kommunerna, så att man ser till att man planerar för bra hållbar infrastruktur, men att kommunerna också möter upp dem med att faktiskt planera för många nya bostäder. Borde kommunerna ta större ansvar? Prata om översiktsplaner och så. Jag tror att man borde använda översiktsplanen lite mer strategiskt kopplat just till utvecklingen av sin kommun, sin stad. Och där tror jag att man kan göra ganska mycket för att faktiskt använda det verktyg som översiktsplanen tänkt till att användas. Det finns ju bara en sak att göra. Dels borde man utveckla modellerna så att man får in de här faktorerna i modellerna av sig själv, att man inte behöver beakta det vid sidan om. Det är det stora. Och sen tycker jag man ska gå vidare med att specialfrågan också, hur ska man göra stora satsningar som möjliggör stora områden för bostadsbyggande? Då måste det finansieras, det är väldigt höga kostnader. Och en mycket rimlig finansiering är att de som äger marken som stiger kraftigt i pris ska vara med och betala. Och så hitta former hur man kan dra in de markvärdestegningarna. Dels Södra länken i Stockholm. Och just detta styrks även i rapporten, där man ser att värdestegringen i ett attraktivt område vid överdäckning eller genom att frigöra mark till och med kan överstiga själva byggkostnaden. Betydande effekter kan uppstå även den här vägen då, genom att frigöra mark. Men sen så är det klart att byggindustrierna måste ju också se till så att man håller sig uppdaterad med det som är människors önskemål. Vi vet ju att många människor vill bo tätt, att man gärna vill ha korta avstånd. Och där tror jag att det är, och dessutom så måste man ju såklart minska sin fotavtryck i bebyggelsen, det vill säga minska miljöbelastningen av de bostäder vi har, inte minst när det gäller energianvändning. Så att det finns väldigt mycket vi behöver göra på alla håll och kanter. Vad landar på Sveriges byggindustrier och byggbranschen här då? Vi kan bidra med kunskap om var man ska göra de här infrastrukturinvesteringarna. Vi har en enorm kunskap om var marknaden finns runt om i landet på lokal plan. Så att vi ser till så att det byggs på de ställen där det finns en efterfrågan och inte där det så att säga finns ett politiskt motiv för att bygga.